Hej! Ikväll ska vi filma här uppe på det här berget. Och under oss här finns det ett tunnelsystem, eller är det någon tunnel i alla fall, som vi kommer att filma sen. Så det blir nästa film efter den här. Och här uppe är det en stor sten. Och så är det någon form av hål där, någon form av schakt av något slag. Så vi tänkte filma här då. Och vi hoppas att vi klarar regnet. Det är ganska regnligt ut, men vi får se. Så följ med på det. Så stor sten. Helt otroligt stor. Och där uppe på den där tallen står är det ben. Knoter. Där har vi ställt en minipod. Ja, verkligen. Så om det är någon kring den här stenen och runt omkring här, får ni gärna komma och visa att ni är här. Röra vid antennerna och bollarna. Byta hand. Eller komma fram till de här lamporna. Jag ska visa. Det här är taket på tunneln. Vad högt upp vi är. Man törs knappt gå fram till kanten här. Blippar det igen? Ja, det låter som att det blippar igen. Det blippar det till i en minipod? Jo. Vilken då? Antingen den som står där uppe på sten eller den jag satt där borta. Den som står på vägen? Ja. Det var så här, blipp. Ja. Kan ni göra så där igen? Det är inte farligt. Men hur kan den där låta? Va? Jag har ingen aning. Kan ni komma och lysa upp någon mätare om det finns någon här? Det är nallen. Nej men gud, det är Kasper. Tack snälla. Vad snällt. Nu blir jag glad. Det är första gången han har låtit. Så tack så jättemycket. Men kan du snälla gå och krama Kasper igen?
Det var jätteroligt att du ville vara med han. Men lilla Nalle, det är första gången han har låtit. Åh. Men gud, tacka. Tackar, tusen tack. Ni ska veta vad det där betyder för oss. Speciellt för Mona. Och som vi har längtat efter det där. Ja. Tackar, tackar. Är du ett barn? Kan du krama han då? Är du vuxen? Är du en man? En vuxen man? En vuxen kvinna? Är du en tonåring? Ingenting. Men gud, så roligt. Ja, det där var ju toppens kul. Alltså. Det var höjdpunkt. Ja, verkligen. Får leka med alla grejerna. Alla saker som finns här får ni leka med. Hur mycket ni vill. Nu ska ni få se. Lite höjdrädd nu. Det går djupt ner i ett schakt här nere. Ikväll har de valt Nallen, Mona. Mm. Men gud vad kul. Ja. Äntligen får jag bevis att den funkar. Ja. Tänk så länge vi har haft den med oss, den har aldrig någonsin låtit. Och nu så är han med oss. Kan du röra vid Nallen igen, är du snäll? Så kan du komma och blinka på skolorna. Törs du komma fram till mig och Mona? Jag heter Maria, ja. Jag heter Mona. Kom fram hit, vi är inte farliga.
måste ju vara ensamt här uppe på berget, alldeles ensam. Blinkade du nu eller? Är du här? Aj, en mygg och bit mig. Men gud vad hundarna skäller. Vad är det som händer? Man tar sig inte gå så nära kanten när det är sand som man börjar kasa neråt. Fasen var obehagligt det skulle vara. Ja, det är så inte vart. För det är ett ganska brant fall där nere kan jag säga. Ja, det finns också. Vi är högt uppe. Hundarna lever om mig nere. Du som var upp, vad rörde vi nallen där? Kan du komma och röra vid någonting av de andra grejerna, är du snäll? Där uppe ligger det benknoter. Jag vet inte. Har de några djur? Om de är ditsatta eller om det är någon rovfågel som har tagit det. Något djur och ätit där. Är du kvar här? Kan du gå och röra vid någon av antennerna då? Jag är helt stum alltså. Mm. Att det, nallen. Fan, så var roligt. Jag hade inte ens en tanke på den i och med att den aldrig har låtit förut. Nej, precis. Jag var helt säker på att det var en minipod som plippade till. Jo, jag trodde ju det jag också. Tycker du nallen är fin? Tycker du vilja ha en sån där nalle? Kan du komma fram och säga hej?
Nu kommer den här att blinka upp i fina färger. Ser du vad fint det lyser? Och den är inte heller farlig. Där borde den gå funka också. Är det så snett där? Jag tror det var rakt. Men gud. Ja, det var lite... Jag lutar den på Kasper då kanske. Man håller den i famnen. Sitter den kvar sådär? Kanske. Kanske ramlar den ner. Hoppas inte. Kan du gå nära nallen igen så blinkar den där upp i fina färger. Sitter myggar överallt. Jo. Herregud, det här var roligt. Superroligt. Ja, nu var man ju glad bara det här för också. Ja, precis. Bästa jag har varit med om på länge. Ja, det var ju helt, helt alltså oväntat. Jag hade inte kunnat vänta med det. Jag ska lägga ner den här. Jag ska gå upp dit upp. Men jag tar mig dit upp. Det är lite brant upp här. Oops. Så där ser det ut. Olika. Jag vet inte från vad för sorts djur. Det ser ut att vara en liten grävlig ryggkota eller någonting. Så det kommer. Jag vet inte. Jag vet inte. Kanske bor en björn här inne. Ska jag ner igen? Utan att slå sönder kameran helst. Oh, hej! Det gick bra. Herregud, vilken sten. Otroligt. Kan du komma hit bort, du som var vid nallen, och göra någonting på de andra grejerna som ligger här? Är du inte kvar här längre? Boll. Tackar. Tusen tack. Vad roligt. Så mycket.
Det är roligt att se att du vill vara med oss här. Jag hoppas du inte är fast här. Du bara hälsar på. Nu blinkar på vallen igen. Eller går rör vid någon antenn. Tackar så mycket. Tack så mycket. Om vi ställer frågor, kan du svara ja genom att blinka på bollen? Och nej, då blinkar du inte på bollen. Har du jobbat nere i det där schaktet som är hålet som är där med plåten över? Tackar. Tack så mycket. Var du under krigstiden? Var det efter krigstiden? Är du en man? Men det är ju helt otroligt. Tusen tack. Blev du pensionerad från jobbet? Dog du där nere? Slutar du med jobbet av någon annan orsak? Tack så mycket. Vad bra du var på att svara. Jättebra. Tyckte du om att jobba där nere? Var det mörkt där nere? Var det du som var och rörde vid nallen tidigare? Var det någon annan som var och rörde vid nallen tidigare? Kanske är jobbigt och så, men du har gjort det jättebra. Jag är jättetacksam. Tack så mycket. Är det någon som vill kommunicera om jag startar appen? Det börjar regna, Mona. Du får köra en snabb då. Ja, det var det jag tänkte. Ja. Gör så, jag lägger. Stänger av så länge. Jag startar appen. Och nu blinkar den där igen. Du ska få kommunicera med Mona en stund. De blir ju helt månlös här. Ja, precis. Vart så mycket här. Ja, vi får komma tillbaka när det inte är så regnigt. Ja, herregud. Jag slänger. Så, då ska jag köra en stund.
kommunikation. Jag tänkte köra SP7 en stund, men eftersom det börjar regna så vill vi inte vara ute i regnet med kamerorna så länge. Så jag kör Necrophonicen. Liten snabb sväng. Om du vill ändå gå fram och röra grejerna, nallen eller de här grejerna, så får du gärna göra det. Kan du säga vad du heter? Är det trevligt att få sällskap här uppe på berget? Hur många är ni här uppe? Vad har det varit i den här gropen? Vad är det här för frakt? Vad har varit där nere? Har du jobbat där nere? Och vad heter du som hade jobbat där nere? Oj, vilken lång halang. Det var jättetrevligt att besöka er här uppe. Vi kommer kanske tillbaka. Vi är välkomna tillbaka. Ja, vad bra. Det börjar regna nu så vi ska sluta för att kameran blir förstörd. Men tack så väldigt mycket. Vi är så glada. Hörde du? Vadå hörde du? Vad vill du? Ja, tack, tack. Hej då. Jag tycker att hon sa, hörde du det? Mm. Ja, vi stänger så länge. Nej, det börjar regna. Men ikväll händer det grejer. Kasper pep för första gången och vi är så glada. Och vi fick ju väldigt mycket kontakt på bollarna. Helt suveränt. Jag är så glad. Men tack för att ni tittade.